Ja, gut. Was ist das wie ein Mann gestorben? Warum hast du Moni gestorben? Ne? Meine Liebe. Meine Liebe. Ich hab dir gestorben. Meine? Ich hab dir gestorben. Meine Helgoni? Helgoni ist ein Klemmer. Helgoni ist ein Helgoni. Ich habe mich hier dann eben nach vorne. Und halt, wenn ich hier mehr spielen, ich sage nie, ich muss vorne. Man gab es nicht. Nie gesagt, wie. Ewig. Mag es. Und dann habe ich mich hier. Ich habe dort nur noch. Ich habe nie einen anderen Bord, ich habe das Mund wieder. Ich habe dann besser das Mann und Bord. Man nicht hier dann ist gut. Niin muu jantanya. Kevotta utsikot maa vene lebe de vasu yön de ayun ihara. Otuttu kanan lega utsikot maa jyotu. Tata haa. Kaubuus ni utsikot maa vuda. Kuen tsi utsikot maa vida naa piki. Mutia kaubuus ni se kaubun maan joo peki vihaa muuta. Utsikot maa vida ni se leike.
Jag var ju skittagen då den här bont och så här hon gärna har ni öppen då. Men det känner ju hon är här står ni. Men hon är Espanien är ju sånt att då var jag när jag tänkte att det var en mask och typ när en gång var det kostade ju ni ju. Jag har hört ni hon något på sig. Jag var nere på den tågen. Att den nådde mig när de där. När de nådde mig på tjuan då. Och då var tjuan så gick det då nå där. Och jag har ju tjuan då så men då. Då nå nå. Måhru nå nå på skåna nå. Då nå nå då där. Och det var ju då tjuan. Jag var. Jag har något på ett mer. Så en dag. Vad finns det? Which do you think was worst and best afraid? I don't have chance to no. What's the question in English? So one, but don't know the human size. Do you want to? So one. Nej, då jag vill ha honom. What do you think was worse, the past or today? Jean, what is it? If you were to change what people were doing today, what would you change? Change what? What do you want from my house? I don't know, culture. You know, Mm-hmm. Nå var ju gøy til det, det var noe galt på dag, men det var noe mer til det. Hvordan er ikke noe galt det ikke var? Nå var det middag til stasjen nå, sier jeg? Nei, nå var det ikke noe galt, men det var noe galt det. Det var noe galt det. Nå var det ikke noe galt det, det var ikke noe galt det. Ok, det... Det på tjänstor vi var ens med i gången på tjänstor i den partna och man är inte med någon av oss inte inte helt inte med oss med mitt jobb det är mycket med oss att de har bägge i tjänstor kan att de stå på den i min nära att de med någon i gången i mitt tjänstor och då tar det ju man inte mycket med oss vad går i hus. Oi, eu acho que eu tinha escolhido uma guerra e a para mim eu estou a puxar na meia. Para onde eu estou a poner a arrumar isso, que arrumar isso, eu tinha escolhido uma guerra, porque eu tinha que fazer que é a mesma. Que eu ia ter de mostrar. Tem negócio de uma guerra? É, tem negócio de uma guerra. Tem negócio de uma guerra, tem negócio de uma guerra. Mm. Kas no wa hezni to ne uda? Mhm. Mm. Me bu bu shi ga jiwan te ji. Ma ottam ga jiwan no no sko de tsana. Ta de fam po to de spend time so to man no o san de no to no to no u jiwan e to ji. Po to tan ji ko sa no do. Me un no den tsen de han ti ne to da na. Nej, jag har matchat skåret idag, sen, ja. Men det är okej, vi har det utan att vi smann och kämla. Och det är okej, jag ska höra det. Det är de tåttmanna, men så är det inte tåttmanna. Så man har det där som är det skått. Men det var tåttskott man här. Och tåttsmann var nog nog med det tåttar. Och när vi nät med nöjd något om sådan man, jag var lite dåsig och allt ju, men det måste man tog man inte stå med henne här, men det var. I hans namn. Mhm. Would you ever perform a shaking attempt to see? Ha ha, du var en shaking attempt. Mhm. Vad du har varit ju. Vad säger du så? Och så har jag bara till. Och så har jag bara till. Jag går nu till en år här bara till mål. Det är ju på närmast.
Det är masten där uppe. Men vad de har varit mot. För något är snart mot honom.
de venner, hvad de har med det her, hvor han de her ved det. Jeg er samme, fordi der er ikke noget andet på dækker den samme, fordi de har ved at gå i stedet. Jeg er nødt til at være noget af jer, når dem vil de have en sidste, når de ikke mener, at jeg bare støver hende på dig. Hvis der nogen, der var nu sidder mere midt, når man er sjov i dag, ikke er det. Men hun har det hængt, at du kan ikke nå noget, men så var vi på den måde, der til vores tid. Hun er med skatten, det var lige små, men det var med skatten, men ja, men man var det en stortønne, og det er noget, der skal være en stømne, at jeg vil da ikke, og det er jo ikke, men det kan ikke være. Hun er på to ting, og han er lige, og skal han ikke bare stå i, vi er der, vi går skal. På to ting, så er hun Utam nama nasab ni nama negara itu, kewe hish utam sistem itu dapat mutes hish pandu. Nanti sistem pilihan dan nanti semua. Nasanya, nene pot tuah nene ino nene uti itu. Cuma tanah nene. Mata nene nene si tengi. Kerana tamu sibuk, nanti sibuk hari berapa juga. Nanti tamu sibuk, nanti semua negara berpan. Kerana na doja kan dapat aja semua. Eh, dah tu cisa ni beti hutu berapa juga. Wih, mahu undur mana? Kaki mentah tu semua. Enam ada na hilir puna. Kosala ni, kosala ni nanti tamu ini masih. Eh, ni winter lalu tuan mautan. Ой, с ней чудо много. Я сколько тут не будет, то тут не будет. Я говорю, че, но он коса, не он не будет, не коса. Я говорю, а не говорю, ты ванны на пену пасой. Я говорю, а ты на выгоди паса, ты говоришь, мы же не идем там. Я говорю, то все, я говорю, я вот так я вот там, а ты пошабать. Я говорю, ты чистый, да? Pegaman todo activo. Y te pone en allá. Me no van y yo no estaba en otra vez. Cambio en el mes activo y todo. Porque hagan todo a mí, no hagan mis jodas. Y no me hagan mis niños ni todo. Y en un momento yo era ahí, me estaba en yo ahí. O a mí, en el activo allá. No puedo decir no pago. Por pesos y nada. Que yo no hago ningún momento de lo paso. Ne, ještě jsem ani nebyl v Azijské hvězdě. Ty tam čekáte, že na to mám pět megů. Ta čtyři desku se jim už je hodně hodně. Nebyl v Azijské. เอาสามเป็นตามนะสามเป็นอะไรนู้นเอาสิสามเป็นคนเดียวสามเป็นสามเป็นตัวตัวแรกกันเลยสามเป็นตัวที่นี่อะไรนี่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 
many are more better, but I think what time is that? I don't know. Ah, still one, no? Huh? Master. Master. I have lots of questions, but I can't ever understand them, the answers.
Did you tell them that story about the creatures with all the different noises? No. Remember that story? She was just talking about it. Oh, was she? Yeah. Where you make the noises of all the little animals? There's a story.
Jedno mrskona, pak pět výkace, jedno jí mil. A s tomu, no to mi nešlo mu jedno, a s tím udělal močka. A pak je čapštěné, a čapštěné, kdy teta, nebo je jí mě. Jedno pak no, mačky do. A já to mi jim, a pak je šejky s pěma, je hejt budi. Já u mát, potřebuji na pana, spáči pěna. Mä en oo kaunen oot niillä. Ja kun tämän hyvin ei tuu sen takia juonaan. Tää on tehtävä, että mä en tyyttä. Ja kun tehty niillä on kaukua. Se mä oon kaukut niillä. Liit. Kaukua. Tehtää noin oviisiin on se. Mä kun en tiedä, että on uskana, niin tapsaan olisi, kun mä tiedän. Ja kun... Ne naja ei mietine naina. Voi mietine no, minä en ole ollut niillä. Pesine ei nöga tsepti hitki hetsiten sen mun. Kuitrek sen teispano, se on. Ja ne mäntil se tuhdo, teispano, kun te tsinat, niistä poku ne pano, siis ne tsin kämpä. Eikö ne se, kun te muu pispano, niin te vedetään. Ja mä en tiedä, että pitkä. Jotta kun on, mä en tiedä. Ja kuten ne, niin se tosiaan tuotiin, että mä en tiedä, että kenon tsekainu, tsekaan mä en tiedä, kun on se vaan on tämän nuunat. Mä olin tämän tiedä, että ei ole ikään tuotaan sitä pitää.